Här finns väldigt, väldigt spännande teknikjobb. Här finns väldigt spännande personlig utveckling att få. Alltså vi bygger ett helt företag och bara det närmsta året så ska vi in med nästan 1000 personer. Den typen av industri vi är i gör att vi behöver mycket kemiingenjörer, vi behöver mycket processingenjörer. Men även andra yrkeskategorier är jätteviktiga för oss. Man ska komma och jobba på Northvolt därför att man vill vara med och bygga ett nytt spännande bolag i Sverige som ligger i en ny industri. Där man kan få jobba med den mest avancerade tekniken och produktionssetupen som finns i Sverige, Europa och faktiskt i världen. Kemikunskaper är superviktiga för oss. Battericelldesignkunskap är väldigt, väldigt begränsad i Europa. Den finns primärt i Japan, Korea, Kina. Och här behöver vi fylla på med unga lokala talanger, kemister, olika typer av ingenjörer för att bygga en ny R&D-organisation. Jag önskar mig unga, motiverade, gärna kvinnliga ingenjörer som vill vara med och förändra världen, som vill vara med och bygga upp en ny industri i Sverige.